allihopa! Idag ska vi göra en liten trial haul. Och vi skulle köpa typ så här 5 klädesplagg. Men det hände en liten grej. Ja. Jesper, han har köpt jättemycket med grejer. Jag har köpt en Dio, en X, Budsplay, Excite. Det finns knappt i kameran. Och hur mycket kostar den då? 25 kronor! Plus pant! Plus pant! Och så köpte jag en jättefin rosttröja! Hur mycket kostar den då? Vet. Den kostar 50 spänn, Jesper! Nej. Oh, 30 kronor! För en hela tröja! Lägg på soptippen, ska jag. Ja, så han har köpt för typ så här 50-någonting. 55 kronor! Ja, 55 kronor. Vi har köpt för över 2000. Alltså tillsammans, inte liksom. Nej, inte själv. Om vi tar hand i överhaken. Alltså du är så fucking långsam, alltså jag... Men förlåt! Ja, men vad fan, det är fucking telefon, inte en dunderkamera. Ja. Ska vi visa grejerna som vi båda köpte, eller? Vi köpte vissa grejer som var likadana. Så vi kan börja med kortbyxorna. Eller du kan börja med din jacka istället. Ja. För det är den största objektet. Men kan du bara dra Jesper? Okej, jag köpte en jacka. En läder skinnjacka, whatever. Och märket är Sissi, tror jag. Sissi. Så ser jag ut. Ni ser ju bättre någonstans på kamera. Nej, telefon. Vi tänkte köpa ett par andra. Jag tyckte om ni gjorde det. Jo, ja, men inte jag, för det fanns inte min storlek. För jag har smal i såna här shorts eller kortbyxor. Så, ja. För då kan du visa dem då. Det är de här, typ zebra. Zebra rambi. Ja. Det är väldigt mjukt material. Mm. Och de kostade ju obviously också. Okej, sen köpte vi det här som var likadant. Vi kan börja med alla byxor. Så. Eller det är inte samma material eller någonting, men det är vanliga joggingshorts. Och det står Wildcats 25. Och det första vi tänkte på var High School Musical, så vi tog dem. Wildcats! Och de kostade 70 kronor. Yep. Jag vet att vi skulle ta byxorna först, men jag ville bara visa att jag köpte likadant tröja som Jesper, bara för att jag skulle kunna sova, för jag skulle sova i killkläder. Motherfucking bitcher. Fladder, fladder!
här. De är jättefladdriga och de är även tunna också. Vilket är bra för de svettas man inte lika mycket. Nej, och de kostade exakt 100 kronor. Träningsbyxor, men de var jättesköna och tunt material, så då tänkte jag, men då kan jag lika gärna ta dem också. De ser jättesmå ut, men det går liksom att stretcha ut dem. Och de ser ut så här, bara vanliga. De går till, jag tror de går typ hit. Vad heter den här då? Vaden. Ja. Och de kostade någonting, det inte står, vänta. 199 kronor. Hante, du får gå ut snart. Byxorna, fast det här är vanliga byxor och de är från så här tunt material, och det är också märket Sissi eller vad man säger, och de kostade 300 spänn. Ja, en rosa tröja med lite så här hål och allting överallt, typ lufthål. Ja, lufthål vid typ brösten och lufthål där bak. Ni kanske inte ser så tydligt, men ni kan se mer på tröjan. Mm. Och den kostade 250 spänn, ja. Trosor och en BH, ingenting speciellt eller så. Ja. Det får ni inte se på tryon. De här trosorna kostade... Ja. Vänta. De kostade 69 spänn för tre. Och BH kostade 100. Okej, sen så köpte jag den här tröjan. Den är ju så att Jesper eldar. Mm-hmm.
Och det står Honey på. Ja, ja Honey. Honey. Och jag tyckte den var jättefin. För jag älskar röd och jag älskar guld. Alltså och grejen är, så det passade mig. Vi är så annorlunda. Visst, jag älskar också. Vänta, för jag fick ha det klart. Och den kostade 150 kronor. Som heter, eller som det står Too glam to give a damn. För det är så mig. Också av Sissy, tjejen, bruden. Kostade 100 spänn. Ja, och sen så köpte jag två par klänningar av samma material. Det är samma klänningar, bara i två olika färger. Ja. Så en rosa, som ja, ni ser, som ser ut sådär, och den kostade 200 spänn. Och, eller det här är typ turkos, ljusblå. Typ babyblå. Ja, så den köpte jag, och så har de typ som små. Som en tjock tröja fast i så här material så att man inte svettas. Och Amanda tycker det är varmt. Så den ser ut så här och så är det fickor och en luva. Och den kostade 149. Och den var typ mörkgrön. Alltså fan att jag inte såg den här. Då hade jag också köpt för det var skitfin. Så, och sen så har den så här, vad heter det, spets. Ja, oh, det är också märket Sissy. Och den kostade 100 kronor. Den kostar 250 kronor. Men eftersom att jag har letat efter den så länge så tänkte jag bara fuck it. Och den ser ut så här. Det är en liten skjorta. Så ser den ut. Skulle ta typ en timme, det tog 18 minuter. Ja, jag hoppas ni gillar den här videon, så ger den en tumme. Och gilla och kommentera om ni tycker att Jesper är lika jobbig som vi tycker och är väldigt seg. Och så ses vi i nästa video. Hej!